Tack Therese och Jonathan och alla här. Vi ska stanna en stund kring något precis som går i linje med det Therese har pratat om. Om den övernaturliga kraften. Och det är Apostlagärningarnas tredje kapitel jag tänkte läsa ur. Och så ska vi fundera, öppna våra liv, tänka lite grann kring det övernaturliga. Petrus och Johannes gick upp till templet vid tiden för eftermiddagsbönen. Då bars det dit en man som varit lam från födseln och som han varje dag brukade sätta vid en ingång kallad Sköna porten, så han kunde tigga av dem som besökte templet. När han nu fick se Petrus och Johannes på väg in bad han om en allmosa. De fäste blicken på honom. Och Petrus sa, se på oss. Mannen såg spänt på dem och väntade sig att få något av dem. Men Petrus sa, silver och guld har jag inte. Men vad jag har, det ger jag dig. I Nazarens Jesu Kristi namn, stig upp och gå. Så grep han honom i högra handen och reste honom upp, och med ens fick mannen stadga i fötter och vrister, och med ett språng var han på benen och började gå. Han följde med dem in i templet och han gick omkring och han hoppade och han prisade Gud. Allt folket såg honom gå omkring och prisa Gud, och när de upptäckte att det var mannen som brukar sitta och tigga utanför templet vid Sköna porten, fylldes de av bävan och häpnad över vad som hade hänt med honom. Och så går vi framåt lite och läser. Genom apostlarna skedde många tecken och under bland folket. Alla de troende höll samman och brukade mötas i Salomos pelarhall. Ingen vågade ansluta sig till dem, men folket satte dem högt, och mer än så, män och kvinnor i stort antal kom till tro på Herren. Jag vet inte om jag är alldeles fel i tiden liksom och börjar prata om fem myror är fler än fyra elefanter. Men alla kände till det. Fantastiskt. Finns en lek där som de gör det, vilken ska bort. Det brukar vara fyra grejer och så ska en bort. Jag har bara tre grejer, en ska bort. Naturligt, onaturligt eller övernaturligt. Vilken ska bort? Onaturligt ska bort. Det går fet bort, som någon skulle sagt. Någon av er unga, ja. För övernaturligt och naturligt hör ihop. Varför det? Jo, för att Gud är inte en onaturlig Gud, för han har skapat naturen, det naturliga. Gud står därmed i naturen och över naturen samtidigt, eftersom han är skapare av den, precis som konstnären eller konstruktören står över sitt verk. Därför finns egentligen ingen motsättning emellan det övernaturliga och det naturliga. Inte en motsättning till exempel mellan läkekonst, läkare, vetenskap och Gud, förutsatt att inte vetenskapen eller läkekonsten gör människan, oss själva, till Gud. Finns en ödmjukhet. Då finns det ingen motsättning. Det övernaturliga, det definierar jag som det som sker utifrån kontakt med honom som står över naturen. Gud är alltså inte emot sin egen skapelse. Men han är inte bunden av naturens lagar, eftersom han har själv satt dem. Sen om man börjar fundera på vad naturen är för någonting,
så är ju den i oss i sig självt också ett under. Eller hur? Eftersom den kom till ur ingenting. Ingen har i alla fall lyckats att förklara det med något annat vettigt svar än att någon måste ha skapat den här världen och den här naturen och livet. Och det skapades ur ingenting, alltså utanför rådande ramar. Och det betyder också att Guds ramar kan vara större. Gud kan ha har en vidare värld än den värld som vi människor lever i, som begränsar oss. Under är alltså något naturligt. Det är något som sker oavsett om det sker inom eller utanför vår egen erfarenhetsgränser. Jag ville resonera mer lite grann om detta. Alltså under är väl inte så underligt om man har en tro på en Gud som har skapat allting. Och jag tror att vi behöver också se det som ett under. Att vi andas, att vi vaknar varje morgon, att vi kan gå, att vi kan tänka, att vi kan stoppa ner ett frö i en jord och det kommer upp en vacker blomma. Allt det här som livet är värt att få den status som det ska ha, nämligen att vara ett Guds under. Du är ett vandrande underverk, eller hur? Och har Gud en gång gjort, gått utanför de tomhetens välde liksom och skapat liv ur ingenting, så kan han ju göra det igen. Det övernaturliga i Bibeln som får Bibelns okej-stämpel, det är det som utgår ifrån Gud och ger ära till Gud. Hokus pokus, trolldom, magi etc. faller däremot utanför den definitionen av det sant övernaturliga. Det skulle jag vilja säga är onaturligt eller mot naturen. För det sätter oftast hokus pokus gubben själv i centrum. Eller i värsta fall den onda makt som egentligen bara kan definieras som alltså, som inte har något eget att komma med. Det kallas för tomhetens välde. Men som ändå är i opposition emot Guds rike. Det övernaturliga skulle alltså vilja, man kanske möjligtvis skulle kunna säga det som det jättenaturliga. Naturliga, naturliga, och så kommer ännu mer naturligt, det är det övernaturliga. När Gud själv som har skapat allt tar liksom sin frihet i anspråk och gör någonting större än vad vi människor klarar av att göra i vår egen kraft på något sätt. Därför möter vi i Bibeln det naturliga, övernaturliga tillsammans. De vandrar sida vid sida. Här är den här texten. Så är vi tillbaka i vardagen efter pingstupplevelsen, ni vet. Kanske ni vet, kanske inte ni vet, men det var i alla fall så att det hade hänt ett fantastiskt övernaturligt inslag på pingstdagen i Jerusalem med dunder och brak ifrån himlen, med en stormvind, med eldstungor, och när människor som hade längtat efter att få möta Gud på ett nytt sätt blev fyllda av den helige ande. Och där modlösa och rädda för människor förvandlas nästan till lejon och kliver fram inför en många tusen människor och vittnar om att de har fått vandra och lärt känna Gud genom Jesus Kristus, och de förkunnar evangeliet om honom. Och utanpå allt annat så blir över 3000 människor frälsta
får ta emot Jesus och blir döpta, och det bildas en gemenskap som jag talade om här på förmiddagen, en koinonia gemenskap, en kärlekens gemenskap som världen dittills inte hade sett maken till och som fortfarande finns på jorden, ska jag säga, men som också står där som ett exempel på hur Gud kan gå in i mänskligheten och visa på en ny upprättad mänsklighet i kärlek och gemenskap, där inte ondskan och själviskheten och synden får fördärva och förstöra. Nu är det första vardagen kanske, eller någon av de första vardagarna efter det här har hänt. Och vi ser två utav de lärjungarna som hade blivit fyllda med den helige ande. De är ute och går. De flyger inte på moln. Så har jag berättat för er om min dröm? Min återkommande dröm, den är helt underbar. Jag drömmer den ofta. Och den går ut på följande. Jag bara är ute så här går och så bestämmer jag, nu flyger jag. Så jag bara så. Och då lyfter jag 2 decimeter så bara åker som, ja, ungefär som, vad finns det för maskiner man kan göra det med? Och jag flyger. Och jag, när jag vaknar så är jag helt övertygad om att det funkar. Men det gör det inte. Det gör det faktiskt inte. Och det var inte så för Petrus och Johannes heller. De flög inte, utan de gick på sina fötter på samma sätt som de hade gjort innan de blev fyllda av den helige ande. Innan det hände. De har vaknat på morgonen på vanligt sätt. De har fått sköta sin morgonhygien som vanligt. Och de har eventuellt fått äta frukost som vanliga människor. Fastän de var fyllda av den heliga ande, hade kontakt med det övernaturliga. Och nu går de som vanligt enligt deras tradition till templet för att en av de tre bönesamlingarna som troende judar praktiserade. Det är med andra ord så verkade till det yttre inte vara någon skillnad. Men samtidigt så är allt förändrat. De passerar samma platser. De kommer fram till samma tempel. Går igenom samma port. Och de ser samma man som brukar sitta där och tigga. Som han alltid brukar göra. Och de tänker att de ska ta de vanliga, lite snabbare stegen förbi tiggaren som sitter där. Det jag funderar på lite grann, det är ju, det är samma ställe där Jesus brukade gå bara för ett par månader sedan. Hade han suttit där då också, kanske hade de sett honom. Av någon underlig anledning kanske det var den där killen man undrar över. Varför gör inte Gud under? Varför gör inte Jesus under jämt? Och kanske han tänkt likadant. Kanske därför hans blick var så matt och han tittade ner. För det finns ju en massa frågetecken runt kring det här med helande, ni vet. Och det finns nästan ingen. Det hade Therese också funderat över ganska länge. Varför det skedde med alla andra, men inte med mig. Sa jag Therese? Förlåt Therese. Nej, förlåt Rebecka. Eftersom jag är på det här stället där man kan slappna av lite grann, så. Alltså med namn, det är fruktansvärt. Rebecka var det. I fredag så skulle vi be för alla partiledarna här. Vi hade bön, ekumenisk bön här. Och jag ledde en bön och fick en ingivelse. Vi ska be för varenda, jag ska nämna dem allihop vid namn. Och så gick jag upp och så började, låt oss be Herre för vår statsminister. Herre, vi ber dig för vår statsminister. Alla var borta. Blank här uppe. Det var fruktansvärt.
Rebecka. Jag får kanske repetera ikväll, men jag tror att Gud håller koll på dem. Jag fick be om hjälp till slut för att kunna. Det bara hände, jag vet inte vad. Men det var ju, har ju inget med det här att göra överhuvudtaget. Nu när de är framme vid den här mannen, då börjar en händelsekedja. En kedja händelser som bara kan jämföras med hur det var när de vandrade för ett antal månader sedan, några meter efter Jesus, och hela tiden fick vara med om och se hur han gjorde under. Det var bara en stor skillnad, att Jesus var inte fysiskt där. Det var dem. En man räcker fram handen, den här mannen som jag har nämnt om, och ber om en gåva, en allmosa. Och det är något som får dem att stanna upp och fästa sin blick på honom och se på honom. Och ber, och efter ett tag så vänder de på steken och säger till honom: se på oss. Se på oss. Jag har en känsla av att den här mannen som suttit och tickt för länge sedan hade slutat att se människor i ögonen. Skammen, uppgivenheten, känslan av att bara vara en tiggare. Jag kan se honom med huvudet ner och handen ut. Bara detta att få möta några som stannar upp och ser honom som människa. Och som dessutom vill se, lyft blicken. Låt oss få se varandra i ögonen, ett möte i ögonhöjd. Bara det att någon här på jorden ser mig och ser dig, vad kan inte det, vad är inte det början till ett mirakel så många gånger? För det föder en förväntan. Det föder plötsligt en tro på att om det är så att det finns någon utifrån som ser mig, så kanske det finns en större plan med mitt liv, en möjlighet än den situation som jag befinner mig i just nu. Och det här Petrus säger, de där orden, eftersom hans hand alltid handlade om att få en slant, så säger Petrus: silver och guld har jag inte. Han gör en kort paus där, anar jag. Ser hur blicken liksom sjunker ner igen och förväntan nästan slocknar. Men så lägger han till: men det jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi namn, stå upp och gå. Så räcker han ut handen. Jag blir alldeles rädd nästan. Man skakar, man tänker, vad gör karn? Han räcker ut handen till en som har varit lam från det han var liten. Och han fattar honom i handen. Den högra handen, står det. Det är väldigt detaljerat. Och drar honom och lyfter honom upp. Och han, när han liksom gör det, så får hans fötter och fotleder vrister styrka, står det. Och han hoppar upp. Och sen beskrivs det nästan, alltså med en ögonvittnes, exakt hur han växlar mellan att gå och hoppa och ropa. Och ni vet, alltså det är en sån känsla av nu händer det någonting som är alldeles makalöst stort och går utanför alla de erfarenheter som människor, som de flesta människor hade varit med om. Han dansar, han jublar. Dancing on God's great dance floor. Det är det som hände. Den låten, han skrev den låten, har jag hört. Det var han.
Det blir en enorm uppståndelse när man inser vem det är som hoppar och jublar. Så man börjar samlas i stora skaror. Och så fortsätter texten och berättar hur Petrus kliver fram och håller sin, vad vi vet, andra predikan i livet. Jag menar att den är bättre än den första. Men båda är starka. Det är Jesus i centrum. Det är lite gammaltestlig text. Och så sen är det i det här fallet så låter han den här personen, den här mannens under, att han reser sig upp, hans upprättelse blir i bilden, inte bara för honom och för människor runt omkring, utan för hela mänskligheten och för historiens final, när Gud ska upprätta allting igen. Det var ingen dålig predikan utav Petrus. Det var ingen dålig predikan. Och detta har med under och tecken att göra. Det är inte bara frågan om att vi ska få allt vi ber om, att allt ska lägga sig till rätta. Utan Gud vill visa att han har allt under kontroll. Att han kommer upprätta den här världen. Och han låter under och tecken ske efter sin vilja. Och han gör det därför att vi ska förstå att hoppet är inte ute. Inte för någon av oss. Hoppet är inte ute för vår värld. Därför hoppar en före detta lamman omkring. Hoppet är inte ute. En dag kanske vi ska kunna flyga som jag drömmer om. Och i den andra korta texten vi läser så får vi ana att det var inte ett enstaka tillfälle. Utan mer ett exempel på att något nytt har börjat. Det övernaturliga hade landat genom den heliga ande i ett nytt vardagsliv. Som var både naturligt, vardagligt men också övernaturligt och öppet. För att Gud kunde gripa in när som helst. Och jag säger wow, det här är en underbar text. Jag upplever själv alldeles för lite av det i mitt liv. Men jag tycker mig se att runt omkring mig så spirar det, så händer det. Och det händer nu och då att jag själv får vara med om det. Och ser hur mitt i en vardag så... Jag vet inte, jag hade varit på någon sån där uppdragsresa och landade på Arlanda för ett... på Landvetter för ett tid sedan. Och jag är jätte... liksom kommer med min väska och går genom gaten, eller genom, vad heter det, inte gaten utan ut. Ja, det öppnar sig och jag kommer ut då. Och jag går liksom fast blick mot utgången för att komma bort till flygbussen och där. Ja, ni fattar det här va? Jag flyger inte, jag är inte på mål, jag är inte salig, jag är inte uppe i någon härlighetskänsla av att Gud är underbar, jag har varit nära honom i himlen. Jag hade bara flugit och var trött och var på väg hem. Och så plötsligt så blir jag stoppad av en man som kommer fram och så säger han: ursäkta mig, kan du be för mig? Jag har just fått besked att jag är dödsdömd i cancer. Och jag höll på att svimma. Jag tänkte, vad i all världen? Det måste gå till någon annan som är mer laddad än jag. Men jag stannade upp, tog en stund, la mina händer och bad en enkel bön. Och så gick jag på bussen och åkte hem och sa, det hände något väldigt konstigt. Varför säger man så? Det kom en för mig okänd människa. När jag precis hade klivit ner, eller kommit ut planet och kommit ut i ankomsthallen. Och sa att jag skulle be för honom. Han var dödsdömd i cancer. Så glömde jag alltihop. Tills efter, tror jag var ett år eller två år. Tar en sväng genom vårt café en dag. Så reser sig en man i hörnet och kommer fram och säger: du, jag har åkt hit idag bara för att jag hoppades att få träffa dig. Det var mig du bad för. Jag var dödsdömd i cancer, jag är helt fri, sa han. Ja, jag var så. Och sen dess har jag flugit. Ja, men det händer, alltså det är detta som sker. Mer än vad vi egentligen ser eller vet om eller berättar. Och nu tänkte jag avsluta, så jag får inte ta allt för lång tid. Utan jag ska göra det väldigt, väldigt. Jag tänkte... åter utifrån den här händelsen så tänkte jag att vi skulle se, jag ska inte ge 12
nycklar till att leva ett naturligt, övernaturligt liv. Och då tänker ni, det tar oändlig tid, när det kommer att gå väldigt snabbt. 12 stycken nycklar, de kommer alldeles strax här. Och jag bara följer den här berättelsen eftersom de här nycklarna, i den ordning som de här nycklarna kommer. Och då ska jag säga först, Petrus och Johannes hade vridit om 2 stycken huvudnycklar innan de här 12 nycklarna kommer. Och de 2 huvudnycklarna, då skulle jag säga att hoppas alla ni här inne har gjort det. Det är för det första, de hade bestämt sig för att följa Jesus. Och det andra var, de hade bjudit in den helige ande i sitt liv. Och nu kör vi. 1. Förkasta inte goda andliga vanor och rutiner bara för att du har gjort starka upplevelser av Gud eller Guds. De hade nu varit med om pingsten, och då kan man tänka sig att då är det väl ändå inte viktigt att gå till de där återkommande bönerna i templet som var 3 gånger om dagen. Men det var deras fungerande andliga vanor och rutiner. Och jag tror det är otroligt viktigt om det är så att vi vill få vara med om att leva ett naturligt, övernaturligt liv, så ska vi fortsätta att ha regelbundet umgänge med Gud, med församling, de böneplatser, det som har fungerat och är beprövat. Ibland när man gör en andlig upplevelse, då höjer man sig på något sätt över det där vanliga, gör inte det. De var på väg till templet precis så som de brukar göra för att vara med om den dagliga bönen. 2. När de gjorde det så respekterade de också att Gud har i historien, i vår andliga historia, i vårt sammanhang där vi har vuxit upp, gjort mycket före oss. Att vi blev andedöpta och fyllda med den helige ande, det ger oss inte rätten att sätta oss över det sammanhang i vilket vi kommer. Gud har gjort mycket före de upplevelser du har gjort. Och ska vi leva ett liv i den helige ande, låt oss akta oss för andligt högmod. Det är bättre att köra andlig lågmod, höll jag på att säga. Nej, men markkontakt och respekt för det som Gud har gjort för. Fortsatt med att ha kontakt med din församling, din församlings böneliv, bönen, gudstjänster och vad det nu är för någonting. För det tredje, när du ska leva och gå ut i en övernaturlig tjänst för Gud, så gå inte ensam, gå i team. Det intressanta är att det står om Petrus och Johannes, det var bara som gick tillsammans. Och det, hela tiden så förutsätts det att Gud gör det genom dem, men det är bara en av dem som agerar. Det är Petrus som tar initiativ, det är han som talar, det är han som predikar. Men när dagen har kommit till sin ände, då ställs det vad Gud gjorde genom Petrus och Johannes. De teamade. Och jag är övertygad om att den lite mer lågmälde, lite mer relationella, inte så ledarskapsinriktade Johannes, han hade också en del i att det skedde ett stort offentligt mirakel. De teamade, och han kunde också, när det sen började hetta till, så stöttade de varandra och hjälpte varandra. För det fjärde. Var uppmärksam. Se människor. Andlighet handlar alltid om att älska människor, att se människor. Guds avbild, kronan på verket. Gå inte förbi, förakta. Bli inte så att du ser över huvudet på människor. Eller letar efter någon slags, människor på något sätt i andligt avseende. Här sitter en tiggare med huvudet ner. De ser honom. Var uppmärksam. Men
Det är också viktigt att det blir ett möte så att de uppmärksammar och ser dig. Gud går fram i mänskliga möten. Se på oss. I mötet med en människas behov så är det också viktigt att vi inte så lägger oss, liksom tonar bort oss själva så vi inte förstår att för det sjätte så har vi fått förtroendet att representera Jesus. Det är därför som Petrus säger, se på oss. Vi brukar ju alltid säga i kyrkan, se på Jesus. Men om du och jag, nu är Jesus inte längre på jorden, de är själva, det är de som är där. Det är vi som ska representera honom. Därför behöver det ske ett möte där du fäster din blick och säger att här är jag och Gud har gett mig förtroende att representera honom. Var lyhörd för andens maning. Det kommer ögonblick när du ska lyda och handla. Vi ska inte kopiera beteenden. Inget under i Bibeln sker på exakt samma sätt som ett tidigare. Det sker på olika sätt. Och det handlar om den helige andes maning. Nu är läget. De stannar upp, de ser, de fäster blicken, de möts. Och så säger Petrus de här orden. För det åttonde, låtsas inte att du har vad du inte har. Försök inte möta allas förväntningar på dig. Försök inte spela någon annan roll. Försök inte, ja, den här människan väntade att de skulle få pengar av honom. Att se och möta människor innebär inte att vi ska möta liksom alla behov eller försöka svara på allting. Det är inte alls säkert att vi har det som de här människorna i första skedet frågar efter. Och ser man också på detta med andens gåvor och så vidare, så har vi olika utrustning. Tänk återigen på Petrus och Johannes, att den ene, han kanske bara gick med och bad medan den andra tar initiativ och gör det han gör och reser i tro. Vi har olika utrustning och olika gåvor. Samtidigt som du inte ska låtsas ha det du inte har, så ska du inte heller förneka det du har. Vad har du i din hand? Du kan ha både naturliga och övernaturliga. Ja, du har både naturliga och övernaturliga gåvor om du vandrar med Jesus och den helige ande. Petrus, han använder sin hand, sina ögon, sin ledargåva, men också här har Gud gett honom, åtminstone i det här ögonblicket, gåvan att bota, att hela, en utav de 9 gåvor som vi möter i första Korinthierbrevet 12 och 14. Och här öppnar sig en hel värld utav gåvor i den helige ande som sträcker sig både inom det som du uppfattar vara naturligt och det som sträcker sig bortom och det som är övernaturligt. För det tionde, håll i minnet att undret sker inte i ditt namn utan i Jesu namn. Och när man säger att jag kommer i Jesu namn, jag gör någonting i Jesu namn, så betyder det i den kontext som det är att det är samma som att Jesus själv är närvarande. Du kommer på hans, alltså ungefär så här, jag kommer i kungens namn. Då har man liksom all auktoritet. Det är samma sak som att kungen själv kom. Och så var det också att säga, jag kommer i Jesu namn. För det elfte, när det sker någonting stort, någonting övernaturligt, när Gud griper in och människor ser det, ta tillfället och förkunna evangeliet om Jesus. Det är inte berättelsen om under och tecken som frälsar folk. Det är berättelsen om vem Jesus är. Och det allra sista. Glöm inte att det största under som kan ske på jorden är att en människa tar emot Jesus till frälsning.
Varför är det större än allting? Jo, för det är ett helande för tid och evighet. Det är det handlar om. Därför är det det största utav allt. Nu går vi åstad och lever ett naturligt, övernaturligt liv tillsammans med Jesus Kristus, med den helige ande i våra hjärtan. Och du som ännu inte har låtit de där första huvudnycklarna öppna ditt liv i den här riktningen, att följa Jesus, att tro på honom, att bjuda in den helige ande i ditt liv, du kan göra det här ikväll. Amen. Ska vi sjunga tillsammans?